Här är det att färja måste Ono Olsen till lucka. Tack för det. Jag kan känna sig där det bra så ofta. Jag vill säga att han nekar texta filer så. Jag tror att det störde mer spännande än det blev nekar spännande. Ja, det var kanske synd ovanta mitt i hela så ja. Ja, nu vill snacka om ting som är ovanta. Ja, det är det. Men ta i mitt i testen, det var väl 16-16 alltså, det var nästan 20 för tycker nästan. Ja, vi kommer för vi gör det nekar textar filer och vi fick lika som Sindra gummiarmen om man kallar det så halvdje. Det kommer bara när vi skorar ju. Alltså det var 15 och så håller ju det stod 16 rattla långt vi fick bara skora. Allt stod bara sten och löte men så aktion kom det hålla åter och så då bättre körde vi det hem till oss. Ja. Ja, hur ser det kappingar är väldigt helt och nu har det vunnit bästa kapping så förra så att jag har det gör det switch of yours, det är för bättre än i fjör. Ja, absolut bättre än i fjör och men kanske synd lite att hon skrattnar så tulliga kappingen. Det är ganska väldigt synd mer spännande vis det var ganska nödvändigt att som var det då man ordentligt måste kappas med det att man blev ju så ganska säker och i nekondisten när man får vinna. Men Chalder är gott li och ger också skarpt på en gång vi är rätt säkert. Hur spelar man fira det heter det höstkväll? Jag hade inte det mer några vanligt kväll. Det ser det var från alla den tar mer det fira. Ja men ända för hjärtat logo. Tack då.